Hej, jag heter Dennis och jag är 14 år och har alla mina Nintendo Switch-spel. Först är det Super Mario Odyssey. Och sen är det Super Mario 3D All-Stars. Och sen är det Super Mario Maker 2. Och sen är det Super Smash Bros. Ultimate. Och sen är det Pokémon Shield. Och sen är det Super Mario Kart 8 Deluxe. Och sen är det Luigi's Mansion 3. Och sen är det Mario Party Superstars. Och sen är det Minecraft. Och sen är det Super Mario 3D World plus Bowser's Fury. Och sen är det New Super Mario Bros. U Deluxe. Och det där var alla.